Hej, jag heter David och är med i UNICEF FIP. Vi är några som hjälper till på UNICEF och vi vill att barnkonventionen ska bli lag i Sverige. Idag ska vi intervjua Eva Röse. Hej Eva. Hej. Hur är det att vara ambassadör för UNICEF? Det är väldigt roligt. Jag är jättestolt att jag är det. Jag skulle helst vilja gå runt i sån där tröja som du har varje dag, men det går inte alltid. Nej, men jag är jätteglad för det. Och det är intressant, man får lära sig mycket. Och sen får man också känna att vissa saker som man gör betyder någonting för andra än en själv. Vad gör du som ambassadör? Dels så informerar jag folk så ofta jag kan. Och till exempel om jag blir intervjuad ibland i någon tidning eller om jag har gjort någon film så får jag prata i en tidning. Då brukar jag försöka passa på att prata om UNICEF också och vad de gör. Så att jag använder liksom mitt andra jobb för att kunna belysa vad UNICEF gör och informera om det. Har gjort lite resor till andra länder och ställer upp på olika såna här evenemang och sånt som UNICEF gör. Hur var din barndom? Jämfört med många andra barn i världen så var den ju fantastiskt privilegierad och bra. Jag hade någonstans att sova, jag fick mat, jag hade liksom trygghet och vänner och jag fick gå i skolan och så. Sen har man ju alltid liksom svårigheter på något sätt. Även om man får frukost och har en säng att sova i så kan man ju ha det rörigt ändå. Så att ibland var det är ganska jobbigt att växa upp. Blev du mobbad eller något? Nej, det blev jag inte. Som tur är. Men jag upplevde ibland att vara ensam. Och det var ju jättejobbigt tyckte jag. Det var ibland så där som man inte riktigt visste vad man skulle göra på skolgården om man inte hade någon att vara med. Jag visste liksom inte vad jag skulle... Jag var tvungen att stå vid ett staket och hålla i mig nästan. För jag visste inte vad jag skulle göra. Eller att vara ensam i matsalen. Det var jättejobbigt. Nästan så att man hellre ville stanna hemma från skolan. Men det var liksom aldrig någon som mobbade sådär som jag vet att andra barn råkar ut för. Har du någon punkt i barnkonventionen som du tycker är viktigast? Självklart att alla barn ska ha rätt att gå i skolan eftersom det påverkar, då kan man påverka sin egen framtid så mycket. Och man blir inte ett offer om man själv kan läsa och man själv kan vara delaktig i samhället. Så det tycker jag är otroligt viktigt. Men sen också att alla barn har rätt att liksom vara trygga. För det är någonting som nu, jag har fått egna barn och jag vet ju själv liksom hur viktigt det är. Och det skulle jag önska att alla barn skulle få vara trygga. Så är det ju inte nu. Vad skulle du vilja säga till politikerna som ansvarar för barnkonventionen om du skulle få säga något idag? Jag skulle vilja fråga vilka argument de har för att inte göra barnkonventionen till lag i Sverige. Jag skulle vilja fråga varför. Vad är problemet skulle jag vilja skrika? Och trycka upp din näsan på dem och fråga, tycker du om det här? Ja. Kan du hålla med om det här? Ja. Kan du hålla med om det här? Ja. Och jag tror att de kommer säga ja på alla punkter. Och sen när de väl har sagt ja på alla punkter, då skulle jag fråga, så vad är problemet? Skriva det på en lapp och sätta det i pannan på dem. För jag förstår inte själv. Vad är problemet? Vi är ett upplyst land. Det skulle jag vilja fråga. Du växte upp i en förort. Mm. Är det något speciellt att växa upp i en förort än i en storstad? Nu var ju det en förort som ligger inte så långt ifrån stan. Men jag tror att alla samhällen, även om man växer upp i en liten stad eller i en förort, blir ju som små liksom byar på något sätt. Och ibland, jag kunde längta därifrån lite. Jag kunde känna att det inte räckte, att det var lite för trångt. Att det inte riktigt räckte till. Att mina drömmar var mycket större än vad som fanns plats där runt tunnelbanan på något sätt. Det som var roligt med den förorten var att det blandades väldigt mycket barn från olika kulturer och samhällsskikt på något sätt. Och det tror jag var väldigt nyttigt. Hej, jag vill att du också ska protestera mot utanförskapet och för att barnkonventionen ska bli lag i Sverige. Ring till barnministern, gör det. Numret finns här och på hemsidan, på UNICEFs hemsida. We are the world.